Jag frågar er en sak. Nu vill jag veta hur högt upp ni bor. Vi börjar med dig, Johan. Vilken våning bor du på? Fjärde våningen. Så pass? Mm. Fjärde våningen. Jaha. Ganska högt upp. Martina? Första. Första våningen. Betyder det en trappa upp eller kan man se in från gatan? Ja, det är en halv trappa upp så man kan inte riktigt se in. Och Jonas? Ja, jag bor på andra. Andra våningen? Ja. Men då vann jag för jag bor på femte våningen faktiskt. Nu, jag förutsätter att ni alla har hiss. Har ni det? Ja, nix. Joa, inte hiss i Martinas hus, inte hiss i Jonas. Hisslösa hus finns det. Ja. Men det är inte, du pratar inte om Borlänge nu, utan det här Nej. Är i Stockholm. Ja. Det ska nämligen handla lite nu om, jag hoppas ni kan vara med och prata i alla fall. För vi ska prata lite om den sköna konsten att åka hiss nu i Knässet. Jag tänkte vi skulle börja med att kolla på en liten film. En liten hissfilm. Vilken våning? Femman. Jo, jag tackar. Snälla, du kan väl ge mig en chans i varje fall. Jag kan inte leva utan dig. Men vad säger jag? Men snälla, Åke. Jag är så förbannat trött på dig. Jag bara försvinner. Jäkla väder vi har fått. Ja, det är fint. Visst är de söta golden retriever-valparna? Ja. Jag brukar gaffa-tejp. Ja, för jag blir så arg när de stretar emot. Jag vill ju bara leka med dem. Fina de här gamla hissarna. Jaha. Nej, barnhåll är mycket bättre. Ärlig av. För det första kommer den in mycket lättare. Sen är det en helt annan känsla. Jag kör jämt. Hallå! Hallå! Joa, skulle du säga att du åker mycket hiss? Ja, varje dag. Varje dag? Upp och ner, fjärde våningen. Nej, och på jobbet? Har du hiss på rummet? Nej, där är det bara bottenplan. Alltså, så där är ingen hiss alls. Där går du rätt in. Ja. Jag har någon liten sån här teori där om att det finns liksom två skolor när det gäller hissåkning. Först den introverta, lite småautistiska skolan. Mm. När man står i hissen och tittar ner i golvet. Liksom. Och sen det mer extroverta, heter det, utåtriktade. När man håller låda och sådär. Vilken riktning tillhör du? Jag är introvert, om det är andra med hissen alltså. Fast när jag är själv, då är jag otroligt extrovert. För då håller jag på, då kollar jag jättemycket i spegeln och klämmer finnar och får dåligt självförtroende. Och så här. Nej. Det är så äckligt ljus i hissar, har ni tänkt på det? Ja, verkligen. Man är ful i hissar. Och jag brukar alltid gå ut från min lägenhet och känna mig jättenöjd. Och komma in i hissen och bara vilja inte gå ut nästan. Men då skulle du kunna ta trapporna? Ja, fast det känns, jag är lite för lat för det alltså. Skumpar och sådär. Nej, jag gillar inte det. Jag åker hiss. Okej. Okay. Jonas, vilka regler finns det? Vilka sådana här, vad säger man, etikettsregler finns det om åker hiss, tycker du, som det gäller att tänka på? Ja, jag tycker man kan vara tyst i hiss. Kan man få vara i fred i hissen, säger jag. Mm-hmm. Det skulle jag kunna ha någon knapp det står på. Låt mig vara i hissen. Jaha. För jag tänkte, hur högt ska ett hus vara för att jag ska börja prata? Och det var jättehögt alltså. Eller hur länge måste jag vara fast i en hiss innan jag bryter tystnaden? För du pratar inte. Nej, jag pratar inte och jag vill inte bli tilltalad i hissen. För det är massa baktankar. Vad är du ute efter, vill man undra. Aha. Men Martina, säg att man måste prata när man åker hiss. Vad brukar du prata om då? Vad är lämpliga sådär, samtalsämnen i hissen? Jag vet inte, för att det är så jättekrystat. Det är det som, det spelar ingen roll vad man har att säga. Man har inget att säga för att stämningen är ju tryckt helt enkelt i en hiss. Jag brukar nog inte säga någonting heller. Du, inte ens om det är någon som tar upp ett sånt där. För jag menar, jag skulle inte säga heller att jag är en sån som liksom startar konversationer i hissen. Men om folk säger så här, vilket väder vi har haft då? Man måste ju svara, annars märker man ju helt autistisk. Ja. Men jag skulle nog inte börja, det tror jag inte. Nej. Det finns ju sådana som är, liksom, som är rädda för att åka hiss. Som, kanske, jag vet inte om de är rädda för att det ska hända något sånt här läskigt som man ska se här. När det är en som blir klämd när han åker hiss. Jag vet inte, känner ni någon sån här skräck? Jag har en kompis som faktiskt allvarligt är vuxen och allting, men går jämt för att han inte gillar att åka hiss. Jag har en kompis som har störtat med en hiss. Det nej. Var ju läskigt. På allvar? Ja, visst. Var det hon man läste om i vår bostad? Nej, det de var hade en det jätteläskig inte. Artikel i vår bostad om en kvinna som föll 3 meter hiss. Men nej. I Sverige? Nej, det var i Spanien. Jaha. Ja. Så att det gick in fler och fler hissen och till slut så kom det en tjock tysk och så. Så åkte den väl upp lite grann så sagt och sen så störtade den. Fast det var inte så högt, det var en våning eller något sånt. Men det här var inte, den här människan, har det påverkat dig? Det har påverkat henne för att hon går upp för alla
för alla trappor. Mm. Och en gång så bodde vi i ett hus på 13:e våningen och hon envisas med att gå upp varje gång. Mm-hmm. Wow. Jobbigt. Vad ska du säga, Johan? Men är det inte så att folk kanske inte är rädda för att den ska krascha eller för att den ska rasa eller någonting, utan det är klaustrofobi helt enkelt. Jag menar, det är en gång i en meter man står där och känner sig instängd. Ja. Det behöver inte vara att det ska hamna något sånt rassigt att den ska, ja, där man blir bara rädd för utrymmet. Jonas, när man var liten, visst var det vanligt då att man jävlades med sådana som var rädda för att åka hiss? Att man hoppade så här och tryckte på... Jo, ja, men det kan fortfarande göra lite sådana där ruskningar och sen kan man titta när den är kontrollerad, va? Ja, och det brukar ju... ja, okej. Och så kan man påpeka att det var länge sedan. Det var bra länge sedan det här. Det fungerar nog, kan man säga. Det känns jättemoga. Ja. Ja. Vi pratade ju om det här med att hissen är så litet. Vad sa du, en gång i en meter? Det kanske är ett bra mått på... skulle du säga att hissen är ett bra... Eller är hissen ett lämpligt eller ett olämpligt ställe att ragga på? Olämpligt. Varför då? Det får du utveckla. Fast jag har blivit uppraggad. Eller nej, det har jag inte riktigt. Min kompis raggade åt mig i hissen en gång. Vi åkte hiss upp tillsammans med min granne. Som jag inte kände och som bodde en dörr bort från mig. Och min kompis, min killkompis, han började snacka med min granne jättemycket. Och började hjälpa honom bära in väskor och grejer i lägenheten och sådär. Och så kom han tillbaka in i min lägenhet. Och jag stod och var jätteblyg hela tiden. Men man står ju så här när det är jätteobehagligt. Ja. Så han kom tillbaka in till mig och bara, jag har bjudit in honom nu. Oj. Jag bara, förlåt? Ja, han ska komma över på fika. Och jag bara, för jag hade sagt innan att jag gillar den där grannen. Och då fick jag panik och sa, nej du, gå, ta bort honom, inte komma in. Men han fick väl komma in? Nej, han fick inte det. Oh, wow. För jag blev så här, jag vill vara så anonym med honom. Jag blev så här rädd då. Det var alldeles för nära. Men där var i alla fall hissen ett sätt att ta kontakt. Jo, men otroligt jobbigt. Jag kanske inte hade blivit lika rädd om vi hade träffats någon annanstans. Nej. Det kändes alldeles för nära inpå redan där liksom. Men man känner igen det här temat annars med kärlek och hissar. Har inte, Martina, har inte Aerosmith gjort en låt där som heter något sånt jo, där? Jo, Love faktiskt. In the Lift eller ja, något sånt. Ja, exakt. Ja. Men det är lite romantiserat, är det inte det? Ja, det är lite kast stämning i hissar, jag vet inte. Ja, jag skulle nog känna mig, jag skulle nog känna mig att det var lite så här, lite för tight. Alltså, jag har nog sett grova sexscener i varuhissar. Ja, nu ska vi inte sabba stämningen helt. Nu Johan, vi måste gå vidare i programmet. Vi brukar prata bara en kort stund om den här första grejen. Okay. Är det okej? Okay?